Nåbåken och Dajbåken, vad betyder alla de här? Båken är ju äventyr. Jaha. Och Jima är ju island, så det är ju... Ja. Vi ska jobba och spela. Fredrik, vad ska vi spela? Ett spel som heter Adventure Island 3, eller på japanska? Takashi Meiji Nåbåken Jima 3. Ja, det sista såg jag. Och det är alltså Great Takahashis Adventure Island 3. Ja, Takahashi huvudpersonen, så mycket vet jag. Och det här spelet gavs alltså ut 92, ganska sent spel, inte helt vanligt. Jag har inte själv orkat titta på det efter min erfarenhet av de tidigare Adventure Island-spelen. Men det finns säkert folk som gillar sånt. För övrigt finns det en del 4 också som gavs ut i Japan, som är det sista officiella NES Famicom-spelet som gavs ut. 94 gavs ut. Alltså det sista släpptes i Japan av alla Famicom-spel. Att del 4 är det alltså. Det här är del 3. Ja, jo, men 4 var det sista Famicom-spel som släpptes överhuvudtaget. Eller var bara sista? Ja, överhuvudtaget. Ja, det, sista. Det är ganska dyrt. För 500 får man vara beredd att betala för det. För det är ganska ovanligt. Men det här är del 3. Det är inte riktigt lika ovanligt. Men 92 är ändå liksom ett år efter Super Famicom. Men hade getts ut. Så att det är inte så helt vanligt heller. Jag hugger här med samma. Vill man googla fram det amerikanska omslaget på det här spelet, så om man vill få ont i ögonen, och så kan man göra det. Ja, det är väldigt lik grafik. Kolla vad sur han är. Han har skum, han biter upp, slänger upp underläppen. Ja, han är väl modellerad efter Takahashi själv. Lite. Ja, han är lite så, men jag har nästan bara sett han glad, förutom när han slår sina... knapptryckare kvar. Då har han fan mig spänd och... Där, oh. Är det bara i den europeiska versionen han heter Master Higgins? Ja. Så de har ju gått från Master Takahashi till Master glad, Higgins. Nu blev han glad när han fick på. Ja, det var hemskt. För i USA så visste ju inte vem Takahashi var. Han var väl någon för typ av chef på Hudson. Det är Now Productions som har utvecklat det här spelet och Hudson som har släppt det. Mm, och det här kommer ju från Wonderboy-serien, första början. Mm. Det splittrades ju där. Wow, vilken bana. Ja. Escape utvecklade... vad fan var det? Vilket var det? Wonderboy. Utvecklades av Escape till arkad. Sega gjorde portningen till Master System. Det var ju bra. Man kan bara skjuta ett tag, det gillar jag inte. Sen tilläts då Hudson att göra en kopia. Eftersom Escape ägde själva spelupplägget, medan Sega ägde rättigheterna till min första dinosaurie. Wonderboy-karaktärerna. Ja, vad fina. Sen i den här delen, jag vet inte om det är likadant i del 2, men man sparar ju de dinosaurierna. Liksom. Ja, precis. Har man dem... fan, det var ägget jag såg det. Och trean är... Adventure Island 2 till Game Boy och tvåan är Adventure Island 1 till Game Boy. Jaha, så de är ganska lika då? Ja, alltså. de är direkt. Det är ju portningar. Ja, det ser man. Och jag har bara klarat Adventure Island 1 till Game Boy. Men sen när jag försöker spela Adventure Island 1 till NES så tycker jag inte alls att det är lika. Ditt liv räknar ner. Ja. Det är så att man måste samla saker för att fylla på. Ja, du måste hela tiden samla frukter på vägen. Stoppar vi andra. Så det är likadant till de tidiga Wonderboy-spelen också. Vad fyller det för funktion och spara? Att du kan plocka fram den på senare banan om du vill ha. Aha. För dör du med den så försvinner den. För det blir träffad rätt och sagt. Du kan spara yxor och sånt med. Ja, nu är jag odödlig. Har det stjärnan typ? Ja. Men den nackdelen är att... Jag letar efter hemliga ägg här på marken, men... Det roliga var när jag spelade Gameboy... Adventure Island 1 var att jag inte visste att man kunde springa. Förrän det kom ett hopp på sista banan där man var tvungen att hoppa långt. Oj, det, han är ny för trean. Han var fin också. Hopp. Oh, det hade jag tur. Ja, då, rävarna som kommer snabbt. Ja, de är farliga. De jag kommer riktigt... Ja. Jag kunde inte komma åt den längre. Det är bonusbanan. Det går inte att gå bakåt. Nej. Men det är bonusbanan man kommer upp till på de där som kommer efter. Ja, det brukar vara bra så. Det ska jag inte ha den dinosaurien då, nej. Då får du väl en akvasauren här snart. Ja. Precis. Akvasauren? Ja, den simmar jättebra. Sälosaur. Ja, det är väldigt likt tvåan. Ja. I upplägget.
just Adventure Island-spelen är ju väldigt snarlika allihopa. Det är bara mer av samma sak. Jag kan lägga till någonting. Dinosaurierna var ju väldigt, det var ju helt nytt i tvåan, så då blev det ju ganska annorlunda. Men sen här verkar de ha lagt till någon dinosaurie. Ja, de är jättefina. Jag gillar Adventure Island-spelen. Ja, jag ska nog ta mig an dem mer snart. Ja, fint för jag håller med om att det. Men jag minns bara, jag spelade nog inte så mycket, men ettan, jag tyckte det var jättetråkigt för. Ja, ettan, men ettan har jag spelat nu med efter att klarade ettan till Gameboy, som egentligen är tvåan. Och tyckte att det var lite tråkigt, just för att man inte hade dinosaurierna bland annat. Men i Japan, alltså Gameboy-versionerna har en annan ordning där än i Europa, så att nu får du revidera din numrering. Och kanske det är likadana på något sätt att. Ja, det kan ju vara som så att i Japan så har de samma utgivning som japanska spelen, men sen i Europa, eftersom Europa och USA, så får vi aldrig samma sak. Jag för mig på något sätt att Gameboy-versionen var efterföljaren till NES-versionen i Japan, och att det är därför som de började med del 2. Nej, penis. Oj, förlåt. Del 2. Jag tror men snarare att när tvåan kom till NES så var Gameboy ny, och då gjorde man bara det spelet helt enkelt. Du tar med yxan. Oj, de fina grisarna. Ja, det är bra känsla i den här yxkastningen. Och Fin båge på det. Det går liksom snabbt att kasta också. Det är inte någon slött jäkla liksom bra Joe & Mac. Kommer inte på. Åh, vilken animation. Ja. Ta med sig kepsen ner. Tidan drar ner kepsen. Ja, så den hänger inte med riktigt. Oh, det är han. Han skjuter med svansen. Sprakskjuter. Alltså, den där är inte bra, men jag tar fel för mig. Aj, det är den där cursen du har som suger ner ditt liv. Så måste du hitta typ mjölk eller något sånt där. Här blir du av med den. Men mjölken är ju den som ger massa energi. Så är det ett nytt kastvapen? Ja, bumerangen. Ja, okej. Ingenting hemligt där, ingenting hemligt där. Man kan väl säga att det är lite som Kirby, det är lite samma sak varje gång. Ja. Väldigt mycket samma sak tycker jag. Är detta hela världskartan? Nej, det kan inte. Nej, den kommer röra sig runt sen. Oj, ser ut som det. Ja, men jag behåller faktiskt han där, han var bra. Bossarna har väl inte den som inte var jättesvåra. Hopp! Det var en rolig fågel. Ökenbana. Jäklar. Anfall, sa jag. Skorpionerna från Super Star Wars. Och vad fan var det där för något? Ja, han måste du låta leva nästa gång. What up? Ja, just det. De dinosaurierna kan ju ha sönder sådana. Ja, just det. Oj. Okej. Okay. Det var väl bra du. De har snog hjulen till fötter. Har man verkligen detta i Gameboy-spel? Har du spelat i Gameboy-spelet, Gassi? Har man den dinosaurien i Gameboy-spelet? Nej, jag har inte spelat andra. Nej. Men det stod på Wikipedia att jag kom det är det spel. Ja. Nej. Det känns som att man står på den dåliga sidan. Ja, det har jag också konstaterat. Man får vara för det. Nej, fasen också, jag klarar inte länge. Man tror ju ingenting heller. Det är samma låt som i alla spel. Ja. Varför är det om hela banan? Ja. Men i tvåan är det ju checkpoints mitt i banan. Eller vad? Alltså det var. Eller? Jag kan inte låta han leva, tyvärr. Jag ska låta honom leva. Jag vill se. Oh. Oh, det var ju inte dåligt. Jätteroliga. Ja, oh, det var inte. Och nu har jag ingen yxa heller. Nej, det är inte bra. Det är lite utmaning. Och det finns ingen hoppa. Hur ska du klara bossen? Jag gör ingen aning. Ja, man brukar få när det är mentalt. Ja, säkert något grundsak man får här. Eller ska du? Måste du? Ja, precis. Ja. Så var det i två. Ja, nu ska jag stå på den vettiga sidan här. Bossarna är ju ofta sådana här, de skjuter 2-3 skott och sen ska man hoppa med över dem och så står man och matar på. Det där var ju ingen. Nej. På den sidan var det ju ganska lätt. Har man lite mer utrymme för manövrering och reaktion. Man explorerade, ja. Som alla, vad är, lejonmyra är de kallas för, va?
Myrlejon. Myrlejon är tvärtom. Close enough. Myrlejon. Vad exploderar de? Mm. Vad är ett myrlejon? En insekt som äter myror, typ. Det är ett jävla ufo där med. Vi har sådana på gotiska sandbilen, tror jag. Det här. Exploderar de, eller? Ja. Och du kastar yxor på dem. Så... Så ta med dig en yxa till gotiska sandbilen. Och... Att du ljuger, Fredrik. Men jag ska nej. Ta... Nej, okej. Absolut inte. Dagens sanningar. Med Fredrik. Ja, de var rätt coola. De grävde sådana gropar. Så, sen kommer de myror och så kasar de ner efter släntarna. Och så kommer de upp i mitten och kommer på och käkar. Så de finns på riktigt sådana. Fast de är inte så stora så att de kan typ ta med. Men de exploderar dubbelt så mycket däremot. Ja. Så jag tror jag känner till. Kasta yxor på dem så. Oj. Ja, grafiskt är ju detta någon sorts höjdpunkt egentligen. Varför går den genom bakgrunden? Så, nej, gör den inte. Det bra. Antlion, det är väl någon boss i någon Final Fantasy-spel. Man hör fan. Gapar. Eldsprutande. Han vet hur han ska sätta sig. Liksom. Han bara känner det på sig. Det är inte så långa barn. Nej. Jag behåller honom. Fire. Men Gazi, är inte det lätt till NES känns som något jättesvårt spel på grund av slutbossen eller något sånt där? Det har jag ingen aning om faktiskt. Jag har aldrig riktigt kommit till slutbossen. Ja, nu har jag inte klart med en bana. Men du sa inte att du klart av det lätt? Ja, ettan till Gameboy. Okay. Som är två. Jag försöker nu reda ut här vad jag har sagt om den här spelserien, men det är inte inga vettiga listor. Nej, det är helt hopplöst att ens försöka reda ut Gameboy-versionerna. Jag har gett upp och jag bara kallar för japanska versionerna. Det verkar möjligtvis som att ettan också portades till Gameboy i Japan, men aldrig släpptes i USA. Ja, alltså det är lite krångligt. Så när tvåan portades till Gameboy och släpptes i USA så hette det ettan och därför heter det trean tvåan. Varför stannar yxorna där? Ett hemligt objekt brukar det vara. Men de brukar också gå och få fram. Okej. Nej. Jag ska göra dem på ett annat sätt. Jo, det. Vi ska gå på den. Man var tvungen till att hoppa till och med. Ja, då får du välja här och den var inte så bra kanske. Jag är inte så förtjust i den här. Där, ja. Men det var nästa den. Ja, höger och vänster, ja. Om du vill gå till föregående bana igen kanske. Ja, det står nog forward, tror jag. Och bakåt. Jag vapade helt enkelt. Nej, det vet jag inte. Nej, jag vet inte. Det stod nog inte forward. Det stod nog... Hopp. En till. Mm, här får man välja. Han har gurkor. Ah. vilken tråkig jag fick. Bara frukt. Jo, men Mr. Gassi, jag får med. Det sägs att det första spelet till NES är liksom ett av de svårare NES-spelen. Jo, men om det är det som baseras på vanliga Wonderboy så är det ninja svårt. Okay. För det är det jag har spelat när jag har spelat något av NES. Ja, och då, men för ett skitsvårt. Alltså man dör liksom. Nej, jag har aldrig klarat första banan. Sen så, jag har aldrig velat ens spela de andra spelen. Och då spelade jag då tvåan då, fast som heter ettan till Gameboy. Och då var det klarade man ganska lätt. Det var ju rätt trevligt och det var ju som detta. En mullvara. Men, ja. Spring. De har den märkliga, kantiga grafiken på miljöerna och grejer. Jaha, vad gör den diamanten för något? Oj. Yes. Warpstone. Jag såg att han Game Center CX spelade och försökte på den första Adventure Island. Så du såg det också? Eller? Ja, jag har tittat på de flesta avsnitt som har textat. Till och med några som inte har text att bara för sakens skull. Nej. Jag gillar Arinor fast det är så hemskt dålig på spelen, stackaren. Ja.
Men klarade de av Adventure Island? Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Jag är rätt säker på att de tog sig till sista bossen. Men han har ju väldigt mycket hjälp av sina kollegor. Mm, sina ADS som det kallas för i den scenen. Och jag får med att de var fast här på sista bossen. Men jag minns faktiskt inte om de klarade av sista bossen. Eller om de till och med går upp. Ja, det är ingen utmaning hittills i spelet ju. Nej, det här verkar ju fullt... spelbart. Ja. Jag minns att Game Boy... Det, jag provade något av Gameboy-spelen och det var också ungefär så här som du sa, Grassi, att det var ju lite småtrevligt att bara ta sig från start till mål. Det var inte så särskilt. Ja, det är precis som detta. Men sen jag kommer det lite senare, att det kanske är lite... Men alltså, jag tröttnade faktiskt. Jag vet inte hur du lyckades inte tröttna, men... Ja, nej, jag spelade i omgångar. Vi hade en diskussion om det var en chatt på telefonen också, så det var mycket trägg om spelet just då. Så blir man ju lite extra motiverad. Jag tror att jag skita i ettan här och försöka satsa på de som är lite mer... Fan vad sömniga de fåglarna. Så... Måste flyga igen. Jag orkar inte flyga, men jag ser som håller på att somna. Det är kväll. Hem och lägga sig. Kolla, han ser alldeles trött. Där har vi den. Nyckeln. Ingen aning. Det tar mig säkert en bonusbarn alltså. Ja, väljer han igen. Tar vi samma, för då har chansen min att få frukt. Alltså, får jag jävla frukt. Är du typ dinosaurier? Ja, du kan få dinosaurier och sånt där. Ja, du har så många dinosaurier i lagret. Ja, måste ha med. Gotta collect them all. Mest dinosaurierna dör vi in. Det var ingen komet som orsakade dinosauriernas undergång. Det var Master Higgins. Han samlade alla. Ja. Och sen glömde han ge dem mat. Använde hon mot sista bossen. Nu börjar bli lite kritiskt med mina frukter här. Ja, du behöver få en liten. Aj. Nej. Jag tänkte hoppa dit upp för att kolla efter frukt. Ja, det har gått om extra. Det är en bossbana eller? Det var någon växt där på slutet. Det här är kanske inte världens bästa. Jo. Jag är bara snabb. Nej, jag tänkte glömma frukten. Fasen. Jag har ju inget vapen heller. För att det var tajt med... Jag ska försöka skina på här lite. Sömnig fågel. Jag tror att han står och springer på plats. När han... Ja. Får du redo bara springa vidare. Nej, jag trodde jag skulle kunna klämma mig under där faktiskt. Men tjej fick jag. Vad gör den? Jaha, jag är odödlig eller? Ja, den är hårdare till tålen träff. Jaha. Det var ju väl använt av mig. Ja, men du vet vad det är för någonting. I alla fall ja. När du får en till. Hoppas den enda i spelet. Ja. Det var ju fan vad du är elak. Det har varit jätteroligt. Kan du säga att jag hoppas du dör, din jävel? Nej, det sa jag inte. Hur klarar du dig? Det var väl roligt att... Så det känns i spelet när man inte vet vad en grej gör. Så använder jag den här nu så kanske inte finns någon mer sån här. Och så vet jag ändå, så vet man aldrig vad den gör. Där var ju någonting på gott. Ja, det verkar. Det var någon studsmatta och slag. Det där kan jag ta med. Apelsin. Wow. Bolls. Äpple. Äppel. Ja. Det var klart. 2000 poäng. Ja, men jag får att det var snabb eller något. Ja, man kan. Oj, oj, oj. Det här var... Köttätande växtbossen. Poison Ivy. Oh, okej. Okay. Det vet jag. Är det hon från början igen? Det lär nog vara. Eller från mitt. Det är väl inte hela? Jo, är det? Det är från början. Visst. Det var jättesnällt. Kameleonten. Die, small minions. Där. Jag får nästan lust att åka till djungeln när man ser sånt där. Welcome to the jungle, we got fun and games. Nu så ska han få någonting annat än en frukt. Ja, för nu ska jag ta samma sak igen. Och sannolikhetslärarna mot mig. Det var att varje olika frukt räknas som en egen enhet. Det kanske alltid är frukt på i mitten. Ja, den kanske alltid är på samma plats tills du har tagit den. De här strapatserna bär sällan frukt. Det är fruktansvärt. Ja.
Det är kanske ett svårt spel. Det verkar som att till och med du har lite små problem. Jag som egentligen är för stressad och vill bara dra igenom här nu, ja, och visa. Det är så, det är egentligen för lätt för att man, och så stressar man bara för man vill springa igenom det. Jag funderar på att vänta in den fågeln nästa gång bara för att se vad fan man får i det ägget. Dinosaur. Kanske något extra kul. Är något extra kul? Ja. Det är helt tyst, det är ingen som... Bad pants is bad. Ja, ah, det är just det där jag ska hoppa ner. Vid den kameleonten, eller fan. Ta! Ja, precis. Ja. Alltså, man kommer ju inte ens ihåg fina... Det ser så likadant ut hela tiden, så att man kan inte memorisera någonting. Ja, träd, träd till, träd, träd. Kanske får... Nej, jag får nu ingenting när jag har ett vapen. Det är bara ifall man inte har något vapen som man kan... Kanske erbjuder boomerang. De skjuter nu, så... Kommer han att bli någon av de andra växterna? Mm. Ska du stå där? Ja. Han var en snygg inåtvänd... Post. Ja, men minns jag någon gång också spelat den här bossen i något spel. Fast jag klarar inte av honom så snabbt. Det tog mig inte längre tid. Det hade ju varit kul att komma åt ufot, men det är alldeles för lång game time för att komma åt honom. Men jag gillar ju verkligen Adventure Island-spelen. Jag tycker de är skitroliga. Så märklig träddesign. Kantig. Det här kantiga de kör med. Ja, vi orkar inte. Nu kör vi raka linjer och hopp, vinklar. De där är så elaka i vanliga Wonderboy. När de kommer springa bakom. De kommer alltid i mest olämpliga tillfällen som finns. Eller Twitch-reflex som man behöver till dem. Ja, de är. Man kommer alltid efter en sån blomma, tycker jag. Mm. Ja. Är det indikation? Ja. Och en handkontroll. Kom på. Det är lite kul att jag sitter och spelar Adventure Island av Hudson. Med en Hudson-handkontroll just nu. Jaha du. Ja, just det. En liten Hudson-bi på den. Är det bra de handkontrollerna? Jag har inte tänkt på. Jag köpte ju en Twin Famicom av den nu. Och jag passade på att köpa en sån här tredjeparts handkontroll också med. Man kan koppla in den och ha lite längre kabel. Och då var den Hudson? Ja. Du hade en Hudson och du hade... En Horry. Ja, precis Horry. Jag tänkte Hudson är ju trevlig med... Och glömde du ett ägg? Ja. Nej, det är bara att köra på. Horry, jag skulle nog säga att Horry är lite bättre. Den känns lite... Den här Hudson är lite trög i knapparna. Tycker du? Jag har inga problem med den här. Jag tycker... Skitbra, förutom att jag själv dör. Okej. Okay. Men Horin är lite... Kan vara jag som... Skönare. De har ju... Det är inte Super Mario du spelar. Nej. Det är det inte. Sa han och var spydig. Hopp! Där har vi gett... Mikael. Sannolikhetslära. Man har den typen av isbana. Alla i hela världen. Jo, men det var något som liknade här väldigt mycket. Goonies 2 har lite sån... Här kommer valrossar körande på isen. Det var ett svårt spel som hade den här liknande isbanan. Tappar verkligen momentum när allting stannar till. Och den är ju bättre här. Ja, det måste man ju. Oh, jäklar vad den speedade iväg. Där var den. Den är bara att köra på. Jag kanske du skulle ha tagit livet där. Ja. Ja. Jag tänkte bara för att det... Nej, det är inte sånt. Spring igenom banan istället. Alltså, som sagt, jag hade inte springknapp när jag spelade det på Gameboy och klarade... Jag hade sällan problem med tid. Ibland var det att vara ett streck för precis när jag sprang in i dörren. Men det var sällan det faktiskt. Skit med. Grisarna. Men springknappen är inte bara B? Jo, precis. Men man tänker nog inte på det, man bara trycker så här för att skjuta. Ah, så här. Okay.
Det tar ändå en halv sekund eller något för att han ska börja springa när man väl håller den här. Med stenarna, om man går på dem snubblar man och dör typ. Ja, man snubblar bara, man studsar till. Tappar tid. Jaha, så är det grann. Och är det liksom fiende i närheten så kanske man studsar in. Nej! Dem. Oj. Jag trodde också när det är en spinattack. Ja, men det slutar ju efter lite tag. Det var att den hade hunnit sluta spin och det där var ju... Jag var rätt nära att du inte kom upp och... Oj. Och skateboard här, fan vad nice. Ja, den får man ju alltid... I tvåan tyckte jag man fick skateboard jäklar i hela tiden. Det tror att man har tagit ner på det här i trean lite. Och det var med sådana banor som var helt omöjliga att åka skateboard på såklart. Det är omöjligt ska jag inte säga, men... Vad fint vatten, allting är jättefint i det spåret. Klart och tydligt antingen. Jag kan bara göra en spinattack per luftfärd. Jaha, okej. Okay. Så man får spara sig lite. Jag känner nästan lite att grafiken är mer, när man fokuserar mer på grafiken, tycker jag på något sätt att spelet är bara liksom ta sig från vänster till höger, alltså utan... Vattenbana. Det är inte sådär jättegenomtänkt, det är liksom lite fiender här, lite grejer där. Men det är ju ingen... genialisk game design liksom. Nej, den är ju väldigt simpel så sett. Ja. Oh. Men samtidigt, jag tycker det funkar. Det är ett spel man kan liksom bara köra utan att behöva sätta sig in i det. Det går snabbt att lära sig. Och sen kör man bara sitt race. Hoppas på att man hittar dinosaurier och frukter. Ja. Oh. Det är ju i alla fall lite roligt att titta på när du spelar. Nu börjar det bli lite... Nu behöver du nog hitta ett päron. Ja, eller in i mål. Kom igen. Åh! Oh. Oh, ja. Nu har vi det. Det är rätt snabbt den räknar ner, alltså livet. Öken. Kör utan. Nej, kör den här banan också så kan vi byta spel. Vi har ändå visat den. Du var rätt nära UFO-t. Ja, det får... Ja, men nu då var han sist också, UFO verkar flytta sig. Ja. Det är också mycket möjligt. Vi kör den, ska vi spinna fram. Det är Fredrik van vid ett spinnträning. Spinning. Ja, precis. Ah, skit med. Bli av med den direkt. För den tål ju två träffar, en jäkla värld. Och den ja. Ja. Den tycker jag till och med var lite kul, för den blir så snabb då. Ja, jag gillar också. Men jag tittar på de här banorna. Det är verkligen bara vänster till höger. Och så lite fiender där hit och dit. Ja, men nu kommer det rätt mycket fiender. Sista livet nu. Ja, det är en massa fiender hit och dit. Kör vi ut en dinosaurie. Utmana ödet lite. Hoppas vi hittar en. Även om fienderna i och för sig rör sig ganska olika så är de ganska så här bara rakt på och hoppar åt ett håll eller springer eller åt ett håll. De gör liksom... Alltså jag känner alltså lite så med de här spelen att jag börjar tänka på liksom riktiga spel på något sätt. Du är inte alls just detta. Spin för bövelen. Ja, jag förstår vad du menar Fredrik. Det gör jag. Jag kan ändå underhålla så av det, men det är liksom så fruktansvärt simpelt. Om det inte, nej, det är en tur för banan nu tror jag. Nej, han flyttar sig. Sen blir det lite svårare så man försöker hoppa lite. Ja, en eldboss. Ja, den får du nästan. Okej. Okay. Ja, nu har jag sett den. På avstånd. En eldsalamander. Jag stressar mig igenom här. Och då slutade det illa. Ja. Nu fick vi inte se eldsalamander. Får vi inte se. Det var det. Game over. Adventure Island 3. Famicom. Fan, men gillar man sig så är det bra.